citat du kan använda. Ja. Han är lite oense med vem som har sagt det, men jag tror att det är Voltaire. Och han har sagt så här att jag avskyr dina åsikter, men jag är beredd att gå i döden för att du ska få framföra dem. Jag menar, jag ser det som så att vi vill ju liksom stämma av situationen i Sverige hur det ligger till med demokratin, va? Mm. Och vi har, därför har vi medvetet utannonserat det här. Det ska inte vara någon hemlighet. Vi tycker att i ett normal demokrati så ska olika åsikter få möjlighet att göra sig hörda. Det ska inte vara något konstigt. Det ska inte behöva någon polisbevakning. Det ska inte behöva uppvaktning. Mm. De får gärna stå här med plakat och dela ett motflyktblad. De får ställa motfrågor. Det välkomnar vi. Mm. Men att försöka dränka i oljud, det är alltså, då passerar man gränsen för vad som är demokratiskt förhållningssätt. Som vi ser det. Och jag menar, om det nu är så illa som det är, så är det väl lika bra att det blir tydligt för var och en att se. Då. Mm. Och sen så tycker jag att jag har ingen kritik till dig personligen, men i största allmänhet massmedia har ett ansvar för det klimat vi får i samhället. Mm. För det är det här klimatet som göder såna här övertoner alltså. Mm. Och en svartvit målning. Jag menar, både Anders och jag har ju decennier av verksamhet inom socialdemokratin och Miljöpartiet. Mm. Jag menar, och de skanderar om fascister. Alla som har någon avvikande uppfattning eller invandring, det är sån tabufråga i Sverige. Va? Mm. Då klassas man automatiskt som fascist. Och det finns inga utrymme för diskussion. Jag menar, jämför med övriga länder, där har man ju ändå, kan man ju få en diskussion. Mm. Vilka länder syftar du på? Ja, Danmark, Nederländerna. Mm. Norge har ju, där har ju Framstegspartiet blivit det största partiet, jag vet. Mm. Det här skulle jag gärna vilja ha en diskussion med dem. Vad lägger mina begrepp i rasism? Det har vi frågat i 8 års tid, va? Motståndarna. Vi håller på 8 år att blogga frågor. Mm. Att vi får ju aldrig svar. De definierar aldrig, va? Är man rasist redan genom att vilja minska invandringen? Mm. Är man rasist redan genom att se att det finns problem med den politik som har förts? Jag menar, jag uttrycker mig som så att vi har haft en massinvandring i kombination med en kravlöshet, och det förödande konsekvenser. Hade vi mindre av kravlöshet och ställde mer krav, då skulle man kunna ha en mer omfattande invandring än vad vi nu har. Mm. Men den här kombinationen, det funkar inte. Alltså, det är därför vi, alla, till och med Mona Sahlin säger, integrationspolitiken har misslyckats. Ja, men om den nu har misslyckats, ska man inte dags att ställa sig frågor vad det beror på då? Mm. Inga fascister på våra gator. Sen brukar de fortsätta med eller utan uniform. Jo då, det är med anspelning på att vi är normalt klädda. Det gillar de inte riktigt. Ja, de är väldigt 50-tal som sagt. Det kan ju tänkas att det finns andra grupper runt omkring också. Den strategin har de kört med tidigare i Jönköping bland annat. Då det var en motdemonstration som den här då som skulle ta polisens uppmärksamhet. Och sen hade de en lite mindre grupp på något 10-tal personer som angrep själva mötet. Ordförande i en förening som heter Blågula frågor. Det känns ju fullständigt absurt att stå här mitt i sommaren i Stockholm i Sverige.